Berätta inte du, Anton, om en kille som du kände som inte hade någon fantasi? Jo, precis. Det är också ett roligt handikapp. Det var en kompis till mig och Jerry. Jag sa det en gång så här, jag har ingen fantasi. Så liksom han frågade, så menar, alltså hur, vi försökte liksom bena lite i det då liksom, men för det var väl bara liksom, alltså när man var tonåring och gick och snacka, så kunde det vara att man liksom kom på roliga scenarier eller liksom man skojar om något så liksom. Men han kunde ju aldrig vara med på det. Han hade ingen fantasi. Nej, han hade ingen fantasi. Men det kom lite senare, liksom, när vi kanske var tidiga 20-årsåldern, så berättade han det då i förtroende. Nej, men att jag har ingen fantasi. För då hade han liksom tänkt på det länge och förstått då. Okej, så ni... Alltså, bästa liknelsen är väl liksom... Jag vet inte om jag kommer på någon bra liknande, men ibland när man hör någon sån kvantfysiker prata, och så hör man ju liksom att de vet ju exakt vad de snackar om. Men själv är man helt lost. Man hör orden, men man kan inte förstå. Ja, men hur fan kan du veta det? Hur fan kan kurvatur, sånt som de tycker är självklart. Så ja, och sen påverkas ju tiden av kurvaturen i rymden. Så jag vet inte ens vad kurvatur är. Nej, men eller, men det kan också vara ibland om någon pratar om musik, noter och sånt, då kan jag också vara lite lost så. Så det är nog så han kände då liksom, när man pratar om fantasi, att han förstod inte riktigt vad det var. Så, men han kunde inte fantisera om hur det skulle vara så här, tänk och åka till då något ställe han inte varit på, tänk och åka till Kina. Hur har det varit? Han kunde inte det. Han kan ju tänka sig liksom, jag har sett bilder på Kina. Men kan han se sig själv i det scenariot? Kanske att han skulle kunna liksom så som att klipper in en bild. Men kan ni det då? Alltså, jag menar, om man inte hade sett bilder på Kina. Man hittar på, men det är det han inte gillar, ja, liksom, att hitta på. Så att, eller gilla. Eller gilla, han kunde inte det. Precis. Men han hade ingen fantasi. Han hade ingen fantasi. Ja, ingen fantasi, så att han väl liksom var aldrig intresserad av att prata liksom med fantasi. Men kan han, var han aldrig besviken då? Nej. Alltså han hade aldrig någon förutfattad mening om hur, eller liksom tanke hur saker skulle bli. Han var aldrig positivt överraskad, aldrig besviken. Alltså, det är flatline i hans liksom, han kommer till New York. Ja, det är så här det är. Ja. Ingen. Ja, ingen. Precis. Jag tror liksom han låg inte, så många andra låg och målade upp scenarier och så liksom. Och imorgon är den här stora festen och så kommer jag att gå dit och så kanske det sitter någon där och så. Så gjorde inte han. Utan, konstigt. Man fantiserar om att det sitter någon på festen. Låga förväntningar. Vad konfess, och så sitter någon där. Visar sig att jag inte har någon fantasi. Ni vet, man har fantasi, men väldigt tråkig fantasi. Och tänk, så sitter någon där på festen. Och så kanske man går in där och så ser man den personen som sitter där. Liksom, så står man där liksom, så sitter den. Ja, det blir så jävla speciellt i mål. Det kommer dit liksom och så sitter ingen, så blir man besviken. Jag trodde någon skulle sitta. Det var en kille på min högstadieskola, Peter Walotski. Han det gick rykten om att han inte hade någon känsel. Och så vann han någon springtävel och så var springtävling. Ja. Och så tävling. Jag tänkte jag ska släppa det, men jag kunde inte. Ja, det var en rejäl felsägning. Mm.
Det känns som ett uppdämt behov nu att det har varit lite förbjudet att säga till när man säger fel och sen när det väl när fördämningarna släpper. Tövel. Det är inte slöra. Det är inte slikt något annat ord heller. Han hade vunnit en springtävling. En springtävling. Och då så gick ju snacket då, men det är bara för att inte han har någon känsel liksom. Han känner inte när han blir trött. Så han kan bara... Och sen traderades det ryktet så att det var någon som sa, men han har inga känslor. Det var något skit. Att han gick från liksom att ha ett fysiskt handikapp till att bara vara psykopat. Ja, men det var roligt sådana rykten som gick om